Tjena! Hallå, hej! Nu är det Material Energy. Jajamän. Vi håller på att ska fixa... Jag såg att vi hade massa... En... Vad heter det sån här... Chant... Heter det? XP heter det. XP heter det, precis. Ja. Så vi tänkte vi skulle göra sån här... en sån där... Enchanter. Precis. Och det saknas två stil. Om en liten stund så har vi det. Mm. Det gör man. Stål. Järn. Eller stål, ja. Järn, pulverserad, kol och obsidian. Mm. Jag har lagt obsidian här borta i Toolforge. Heter den. Är det där de var? Okej. Okay. Ja, jag behövde laga min hammare. Ja, perfekt. Ja, men det blir bra. Men vi kan väl göra lite mer sen också. Jag har väl... Ja, fast vår lavaproduktion är lite på halt här nu eftersom jag använder den till annat. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Så att jag ska, om vi tömmer den här på... Ja, det är ingen bråska så. Vi hade ju nästan en stack i alla fall. Vi gör så här bara. Slå sönder den bara. Det bara slå sönder. Ja. Och jag fick... Ja, just det. Jag har magneten på mig. Jag stänger av. Ja, du fick det. Där har jag den. Ja, nu, ja, du har också magneten på dig. Vi märkte det när vi höll på att hugga här inne. Att man snodde varandras grejer genom magneten där. Precis. Så här har vi röjt en del, fyllt på vårt förråd med diverse material. Det är ju inte så att det är homogent. Alltså det är inte, det är massa luft mellan grejerna överallt. Så att det är inte bara att hugga rakt fram och tro att man inte ska ramla ner, utan man får vara lite försiktig. Precis. Men nu ska vi ha... Det var väl för, jag kommer inte ihåg, var det diamanter vi var ute efter mest? Ja, vi funderar lite på att göra diamantrustning. Ja, just det. Om den nu är bättre än den här vi har, det vet ju Fredrik. Nej, jag vet inte heller. Den här är ju fullt med saker där nere. Ja. Men... vi har 43 stycken och sen så har vi... Iron borde vi väl ha, 2000 drygt. Vad var det mer? Guld. Ja, inte lika mycket, men en hel del. Kobbel, compressed kobbel och gravel var det väl också. Okej. Okay. Ja. Vi kommer behöva jättemycket book and quill. Ja, just det. Vi måste ha massa böcker alltså. Oh, det betyder att vi måste ha massa insects. Det har vi nog inte en enda. Betyder det då? Nu ska vi se här. Det var lite tråkigt. Ja, nu ska vi se, jag ska inte vara inne i terminalen nu om jag gör så. Vad fan, Squid Farm? Nej, klart upp R. Där. Böcker kan vi ju göra utan läder. Det kan vi ju blank pattern där. Precis. Men däremot Quill. För det är väl... Ja, fjädrar kan vi få våra här, så det är lugnt. Ja, det har vi massor. Men jag kan inte stava då. Men det är inksäcken då som är lite jobbigare. Nej, vi kan ju börja pulverisera svart svart ull. Nej, du, det är inga större problem. CH2O. Ja, perfekt. Ja, I'm on it, om jag säger. H2O och kol. Kanske ligger här i frysen. Där har vi massa kola. Nej, det hade vi inte. De där finns ju inte. Ah, ja, vi vill läsa det. C. H2. Nu är det inte säkert att det här stämmer. Jo, det gjorde det. Nej, jag kollade ju inte. Jag kollade aldrig receptet. Jaha, slut på ström. Och sen ska det in i... Vart var det den låg då? Tänker jag fel? Jag vet inte. Tänker du? Den ska in i den här. Och vi hade slut på... Fortfarande slut på ström. Okej. Okay. Ska se om jag kan lyckas bygga en pumpkin pie medans. Var får den ström ifrån? Den ska få ström ifrån... Jag stänger...
Behöver du mer ström? För jag stängde av den till den där. För den drar så jäkla mycket. Jaha, okej. Okay. Ja, den drar hela tiden. Ja, den slutar aldrig. För att nu, ja, den har ju 190 000 nu. Så det räcker ett par gånger till. Vilken du tar dem? Ja, den här längst till vänster. Vad den nu heter. 90 000, den... 130. 10 000 har min. Unpowered står det. Nu har den 70 000. Nu är det tur. Åh, jäklar. Varje gång jag öppnade så hade den mindre och mindre och mindre. Ja, men jag tror bara att det var... För jag hade, min var i slutet redan innan. Så att. Aha. Men då är det bara att slå igång ström på baksidan. Ja, och då har du verktyg på dig säkert. Jag tror det händer i alla fall. Oj, tog jag bort den så. Aj. Jag aktade för kaktusen, höll på sig. Kålet. Ja, för den slutar aldrig. Den kan ta kål på mig. Ja, precis. Ja, för den här, den rymmer mycket som helst. Jaha, okej. Okay. Eller inte hur mycket som helst. Det finns stopp någonstans, men väldigt, väldigt mycket. Ja, nu och innan vi fick igång kärnkraftverket så var det ett litet problem. Men nu skulle vi kunna låta den där fyllas på. Slut på de där. Ja, jag är för snabb. Men vad sa jag? Jag sa pumpa. Och då ska vi ha socker, pumpkins och ägg. Sugar. Va? Var ingen sugar? När har vi sugar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu har vi... Hur många till? Två till. Och så ska vi ha... Pumpa. 13 stycken inksacks. Nej. Nu är det slut. 15 fick det. Okay. Ja. Kolla. Ja, och sen fjäder. Så. Det hade jag på mig också. Bra. Men jag har bara en bok alltså några dagar. Bok. Ja, vi behöver göra fler böcker, men det kan vi. Jag gör 8 till den börjar med här, för vi hade så många. Om man slår ihjäl de här vildkossorna här, får man läder då? Jag antar att det är samma sak som med korna, att man inte får det förrän... Eller du kan ju testa, vi har ju ganska många i onödan. Jag provar på en här. Nej, jag fick bara kött. Ja. Okej. Okay. Men då måste vi göra en sån här breed-hörna till dem också. Ja, antagligen. Ja. Nej, jag slänger in dem där. Har vi någon kista? Ja, vi har Skystorms kista för dig. Det råkar jag nog hitta en där inne i det här rummet. För helt plötsligt så hade jag en i mitt inventarie. Och sen hade jag även en... Vad sa jag att det var för någonting? Ja, vad var det för någonting? Sortera efter antal, då kanske jag hittar den. För det borde bara vara en. Inte den där. Jaha. Den där, nej. Det var något verktyg eller någonting sånt, men... Aha, okej. Okay. Det fanns ett uppdrag här som gör att man får 15 stycken squid egg. Så man hade kunnat ta den vägen också. Ja, okej. Okay. Men... Ja, då hade vi fått 15 stycken. Ja. För vi kan ju inte få... De kan ju inte breeda, antar jag. Nej, man kan ju göra en farm. Ah, det spelar ingen roll. Det. De breedas ju inte det. Nej, men du, kan man använda dem på något sätt i en sån här... Ja, fast det spelar ingen roll. Det har ju syntetiskt här nu, så att... Jo. Men spawner heter det, tänkte jag. Vänta, nu var det sån där buggar som jag kunde plocka ut, men nej. Just det. Det kan man göra. En spawner. Vi har ju några broken spawner, men då ska vi ha soul vial och grejer. Nej, det orkar inte. Nej, för nu den här chemical synthesis machine, den har 2 miljoner stored. Och det är 2%. Så att det kan fylla rätt mycket. Just det. Och här XP då. Man betalar med annan material också, ja. En bok plus guld ger XP boost.
Precis, och så får man välja vilken man vill ha, så måste man ha. Och det finns alltså typ 30 stycken. Så om vi till exempel vill ha Silk Touch, så kostar det åt andra hållet. Slime Balls. Okej. Okay. Nope. Ja, det är ju inte alls lika samma. Du kan bara få en Breaking 1 till exempel. Ja, men då kan du ta flera böcker. Jaha, okej. Det blir ju jättedyrt. Ja. På en del grejer. Ja. Vi ska titta i boken. Jag slängde in min bok här. Slängde in boken? Där. Jag gjorde det förut, den där. Questbook. Unclaimed har vi 4 stycken. Eller jag har 4 stycken. Där uppe. Vi kan inte ha Crystal slime. Hammer. Har du gjort en sån? Crystal Hammer. Nej, det vet jag inte. Och den här Gemcutter. Den hade du i alla fall gjort. Och Refiner. Vad är det och på sen, den översta. Och sen Pumpkin Pie hade jag inte heller claimat. Ja, just det. Ja, men, ja. Ska se, vad är det för en basic? Vilken sort var det? Var det good du skulle ha eller var det basic du skulle ha till? Basic. 10 stycken basic. Vart är det vi lägger in dem? Nu la inte vi dem i kistan. Längst ner. Där ner. Kistan längst ner. Då har vi 7 stycken basic. Hur går det med våra cookies egentligen? Det var ju där jag började, men det tar otroligt lång tid att fixa. Okay. Var det inte... Ja, det var helt sjukt mycket. För att göra en... Nej, en vanlig cookie. Så är det vi... Vänta, vilket recept var jag gjorde? Det var kaka, men nu borde vi kunna göra lite mer, för vi har ju ändå... Det var ju det där med farmen på veten vi skulle få igång. Hade vi fått igång det? Ja, men det har vi fått igång, va? Drog inte vi igång någonting i källaren här? Ja, det är en träfarm. Men vi kan en träfarm? Ut, vi kan byta ut det till... Ja, vi kör några vete där, i alla fall. Så vi får sånt. Ja, för här har vi hur mycket trä som helst. Vi har typ... gängstackar. Ja. Det är bara... Byta ut hälften till... Ja. Hur mycket seeds har vi? Det kanske inte så mycket, för jag har ju matat hönsen med det. I alla fall det jag har plockat ut. Men det kanske ligger i systemet. Annars har jag 4. Ja, så ska vi se. Zid. Nej, inte D. Det är en helt fel bokstav. Ja, 89 stycken. Det är ganska lagom många. Just det, hur går det med våra... Ender seeds här. Jag ska kolla. Men då kanske vi ska ta och köra lite mer. Men där hade vi inga sådana jungle ord. Enklare. Ja, ta oss till. Då ska vi se. Då går vi ner och klickar igång. Man kan inte gena i trappan, för då hamnar man rakt i kaktusarna. ja, det kanske var en dum placering. Nu ska vi se. Om vi då... Kan, det är väl en smaksak. Ja, men precis. Om vi tar bort en oak och en... Nej. En birch. Så, då ska vi se här. Det var northeast. Vad kan det vara, vilket håll det? Nordöst eller? Ja, precis. Det borde vara... Captain Obvious. Det borde vara den där. Där utan. Okay. Om vi tar bort de här kommer det då dyka upp seeds här. Måste vi inte
Nej, jag ville bara kolla så att det var rätt ruta. Okej. Så, och sen den andra rutan var nordväst. Då borde den här då. Ja, nej, men den gör det själv alltså, förbereder marken. Ja, men den tar inte bort det gamla som är här om man byter, utan bara man själv. Okej. Och den behöver ingen vatten heller. Nej. Men var det inte vatten under den här? Kanske inte gjorde. Ja, det kanske var. Eller då, jag kommer, nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Det så, så kommer vi på sådana också. Nice. Plocka lite pumpan ändå här. Ja, då ska vi se. Vad blir nästa steg här? Det verkar som att vår ström... Growing cookies. Okej, triple compressed cookie seed. Då får vi en sextuple cookie. Ja, okej. Så det kanske är där... Ja, börja titta på de där grejerna. Vad heter det? Triple compressed cookie seed. Vi börjar med cookie seed om det. Smooth triple compressed cookie shard. Det är en hel värld här också. Ja, den där är helt ny värld också. Okej, okay, men det finns ingen double compressed eller bara cookie seed, utan det är bara triple compressed. Ja, om man tar en universal seed och 32 triple compressed cookies. Ja, okej. Okay. Så får man en triple compressed cookie seed. Mm, och hur många sådana skulle vi ha? Ja, det var bara en. Ja, men då är det ju värt det, för vi får ju en sextuple compressed cookie utav det. Så är det reward. Okay. Gånger två blir det för oss. Aha. Nice. Men vad sa du? Triple compressed. 32 stycken. Då behöver vi ha... Jag behöver sådär. Har vi någon seed förresten? En universal seed? Nej, men det var väl inte så svårt att göra, va? Nej, men jag ska bara se om det fanns. Ja, kolla, vi kanske har. Annars så kan vi göra en... Universal seed har vi. Var det den? Var det hittat en sån? Ja, vi har två stycken sådana ligger här. Okay. Fast det här, nej okej, okay, det är den där. Nu har vi två till. Det var inte samma. Nej, okej. Okay. Det är den där gröna som heter... Ja, nej, okej. Okay. Jag har den här. Ja. Och så jag kan inte slänga in till dig för att få tillbaka den. Vad kan man? Vi gör så här att vi stoppar in den i... Infuser. Hopp. Var det den? Mm. Men den hade ju bara... sen 32 stycken. Ja, precis. I den högra. Exakt. Och sen infuse. Yes. Prova får vi se. Ja, det tugga neråt nu. Ja, det var inte instant. Nej. Jag stoppar tillbaka de andra så länge. Nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ett. Titta där. Men det betyder ju att då kan vi ju så om vi tar bort den där. Det betyder att vi har en sextuple nu. Precis, om vi tar bort kolet där så planterar den där istället. Innan, vänta med det. Har vi för fått, sent. Nej, det är ja. Vi har redan ja. Fått tråget. Ja, jo ja. Det, jag har redan plockat ut min så jag tänkte att det borde du ha kunnat göra. Ja, då så. En quintuple, ja, sextuple. Är det nästa steg då? Ja, vad var nästa steg? Oj. Det var... Quintuple blir sextuple, ja. Alltså ja. Det heter quadruple. Ja, fyra. Men det är som vi ska ha ju. Quint och seps. Ja. Nu kan vi läsa in det uppdraget också. Det kanske vi kan. Fast det var en annan... det var bake to win. Precis. Så vi tar en sextuple här. Ja, men vänta nu. Det är en... Ja, just det. Ja, och vi måste säkert...
obakaren så att vi själva gör det. Kom och... Vänta nu. Varför ligger det en massa Oakwoods i Crafting Station? I Crafting Station? Kolla på den som ligger där. Bakom. Där nere. Det där. Det måste ha någonting med Tesseracten att göra. Den Tesseracten ovanför. Det står ju precis ovanför. Oh, jag har inte stängt av items på den där. Nej. Men varför har vi en Tesseract här? För att få ström. Fast det får vi där bortifrån. Nej, det får vi där. Den tar vi bort. Ja, den behöver vi inte ha. Den kommer ju här, därifrån och sen in dit. Och sen, ja, det är bara... Ja, precis. Det förklarar varför det var så mycket skit i den där. Så. Och sen så craftar vi. Nu då. Ja, titta. Då fick vi nio... Ja, då fick vi... Nio stycken. Har vi en sextappel till, helt enkelt. Ja, så nu har vi kakor just det här lite. Oj, en septappel compressed cookie. Mm. Sju stycken. Det är ju inte klokt. Eller kanske det kommer ett steg efter den också så småningom, tror jag. Men det borde vi väl inte kunna göra det. Vi behöver nio stycken då. Hur lång tid tar den här på sig att växa? 0%. Kom igen nu då. Väx. Jag ska stå här och vänta. Nej. Vi har fyra. Vi behöver fem till alltså. Ja. Men vi får ju triple compressed utav den här powered soil här borta. Nej, det är inte säkert. För att kolen, då får man rough coal chunks. Och jag vet inte riktigt vad man ska göra med dem. Ja, just det. Så man måste säkert göra någonting med dem i de här andra apparaterna vi har. Typ cutter och refiner och grejer. Så att... Vilket rough coal shard, just det. Jag slängde in dem i... I gamecutter? Ja, i den övre. Refiner, okej. Okay. Och då börjar den röra på sig. Det ser ju läskigt ut. Men jag vet inte om det ger någonting. För den ser ut av någon ström. Ja. Man skulle kunna ha en massa andra grejer också. Men du, om jag tar den ena. Ska det? Och stoppar den i en undre. Se vad som händer. För det händer saker också. Jag tror jag får ta googla lite på den en gång. Just nu så förstår man ingenting. För det var den där. Jag trodde det var den där shard chunk var det du hade. För chunk kan man stoppa, eller om man hade en shard, då kan man stoppa den i game cutter och få en smooth coal. Och den kan du få coal utav sen om du har 12 stycken. Men rough chunk har inte någon receptgrej på. Okej. Okay. Men här ska vi göra någonting som heter compressed theobromine seed. Vad är en theo för någonting då? Vilken då? Theo. Ja, det var någon nytt. Smooth compressed theobromine triple compressed. What? Basic reward bag seed. Den får du... Va? Var det en sån du skulle göra förresten kanske? Mm, den är upptagen. Men då behöver vi 10 stycken. Tre till. Aha. Men du som är kemisten, du kanske kan göra det här. Theobromine. Ja, det har jag gjort det förut. Oh. Så du kanske till och med har. Bra. Theobromine. Ja, precis. Och då behöver vi... nu ska vi se. Hur mycket behövde vi? Oh, shit, vad... Compressed ska vi ha. Och då ska den heta... Då behöver vi 32 stycken compressed sådana här. Hur stavar du? Ska vi se. Theobromine... compressed theobromine. Oh. Men hur gör man double compressed då? Jo, man tar 60, en stack vanliga theobromine. Mm. Då blir det en compressed. Och vi behöver 32 okay. stycken. C7H8N4O2. Exakt. Mm. Så att, hoppas den är enkel att få till. Den får man av... Du, jag ska slänga från mig lite
Crazy Jux här. Red Matter, har vi sånt? Nej, kakobönor. Får vi sånt då? Ja. Jag gjorde ju första kakobönan gjorde jag ju utav det. Men nu ser det ju. Men ska jag göra det så istället. Vadå? När jag stoppade in de kakobönorna jag hade över här. Då fick jag några stycken, men jag fick bara 4. Och tannic acid. Det låter ju farligt. Okej, men det ser ut att vara jobbigt då. Ja, men om du fixar kol och stoppar in i decomposern, vi behöver ha mer. Går det bra med vanlig... Ja, det spelar ingen roll, tror jag inte. Charcoal. Nu ska vi se här. Kolla receptet igen. Varför har vi inte fått några... Ja, det tar en stund. Det växer upp förstås. Theobromine C7H... Kolla så här förresten. Jag är säker. C7H8N4. Vad heter de här lily pads? Finns det sådana? Och fertility? Nope. Da. Skit för det. N4O2. Ska vi ha lite N också? Lite nitrogen. Eller kväve som det heter på svenska också. Vad är signalen för någonting? Koppar, silver. Okej, men det kan vi. Koppar, silver. Vi har bara en koppar. Vad är det här? Vad sa du? Koppar? Ja, det var inte mycket vi hade. Nej, jag kommer inte ihåg vart vi fick ta på den heller. Ja, det gör ingenting. Vi hade copper gears. Vad är det jag skulle ha? Ja, blink. Eller? Magnetic force. Vad kan vi få? Nu ska vi se. Jag behöver ha... Däremot kanske vi kan. Jag har det till en del här. Så ser hur långt det räcker. Det räcker inte ens till en. Det måste massor. Kol, kväve, väte. Eller kol, väte, kväve och syre. Det gick inte. Det gick inte smälta ner. Det var tråkigt. Colored block of coal. De behöver vi väl inte ha. Vi har inte jättemycket kol. Men jag tar en stack i alla fall. Trodde jag, ja. Har du gjort av den? Lade på fel ställe. Det var kol. Och sen ska vi ha kväve och väte. Och, vad får vi det av då? Vatten. Ska vi ta. Väte och vatten. Ja, du vet, vatten består av väte och syra. Bottle glass var det jag skulle ha. Glas hade vi inte mycket heller. Har vi sand? Sand har vi en hel del. Ja, det är det. Ja, sand har vi massor. Ska vi se vilken. Den är... Ja, du håller på att använda den. Snart. Du använder den. Kan jag hijacka den där? Eller håller du på med? Ja, den är klar. Har vi några vanliga ugnar? Eller kan vi göra några fler ugnar så vi kan... Det borde vi kunna göra. Vad ska vi göra för sort? Gör en sån här furnace. Redstone eller en elektrik. Vad har vi? Ja, redstone furnace. En resonant variant, eller jag vet inte om det var skillnad på dem. Men däremot behöver jag järn. Redstone resonant. Den behöver jag elektrum eller... Vänta nu. Signalum, elektrum eller... Det är massa konstiga ingredienser i den. Som inte har säkert. Okej.
Det kanske är lättare att göra en alloy smälter till exempel. Hur får man ender fragments då? Kom igen. Ender zoo. Ursäkta. Jag tror jag gör den där istället. Ja, men det var inte mycket vi hade utav det heller. Men kan man göra ender fragments av en ender pearl kanske? Men så. Kom igen då. Och det var den i mitten såklart. Jag fattar ingenting av det. Du, jag tror jag gör två stycken på en gång utav alltihop. Ja, men jag tror att halvtimmen har gått. Ja, den har gjort det. Jag fixar ordning det här off-cam för nu är det inte mycket kvar. Vad är det för någonting? Nej, jag håller på med att göra en sån här. Ja. Alloy smälter. Det är den är klar nu. Ja. Men vi får tacka för oss. Det gör så vi. Fixar vi säkert lite grann till nästa gång. Så får vi se. Yep. Ha det bra. Yep. Hej då.